Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Idag ska vi prata om det sunda i att köpa en ny Tesla. Så här, när Elon Musk har gått och blivit galen. Att den här videon kommer ut idag, samma dag som Tesla lanserar nya Juniper. Den uppdaterar Model Y i Europa. Det är faktiskt bara en slump. Jag hade ingen aning om att den skulle lanseras idag. Vissa andra har varit och tittat på bilen. Jag länkar till Christopher Gullins video i beskrivningen. Den är väl värd för. Jag kan säga redan nu att Model Y Juniper är en väldigt trevlig bil och en väldigt trevlig uppdatering. Så kolla gärna in den. Varför jag inte blir bjuden på Tesla? Ja, det är väl inte så svårt att räkna ut kanske. Det är inte ofta bilbolag gör på det sättet att det blir konsekvenser av att vara kritisk mot dem. Men av allt att döma så är Tesla en av dem. Och jag påbörjade den här videon för flera veckor sedan och då låg fokus på att förklara mer problemformuleringen. För det kan inte vara uppenbart för dig om du inte följer politik, bilbranschen, tankar om en autonom framtid eller bara X, för detta Twitter i allmänhet. Men på senare tid så tror jag att det har blivit ganska så uppenbart vad som håller på att hända med fenomenet Elon Musk och hans världsbild egentligen. Men innan vi pratar om huruvida det är dags att sälja Teslan så ska vi ändå språka lite om vad det var som egentligen gick fel. Elon Musk har alltid varit mer eller mindre en kontroversiell figur. Det krävs en ganska speciell personlighet för att skapa paradigmskiften, att kicka igång teknikrevolutioner så som Elon Musk ändå gjorde med Tesla. Det var inte nödvändigtvis Elon Musk som grundade företaget och om det har det varit i domstol och han har fått på papper att det ändå är han som är grundare. Men det var många inblandade där i början och några var inblandade innan Elon Musk. Men det är klart att Model Y här bakom och de andra Tesla-bilarna definierar en värld som påbörjar elektrifiering av hela transportflottan med allt vad det innebär. Och att göra det, att baxa Tesla igenom alla sina svårigheter, det krävs att du kanske inte fokuserar primärt på varje medarbetares personliga väl och ve, om vi säger så. Ut med de som inte fungerar, in med andra människor. Det är ett sätt att jobba som de flesta företagsledare inte håller på med eller ens kan göra i stora delar av världen, i alla fall i Europa. Vi har sett det bland annat hos Steve Jobs och Apple. Det var också ett monumentalt rövhål. Steve Jobs må du vila i fred. Men man kan väl säga att när det kommer till de stora paradigmskiftena och de stora teknikskiftena så fick de jobbet gjort. Men naturligtvis genom att lämna spår av krossade människoöden som bara ville ha ett jobb och en försörjning på dessa bolag. Men som inte då kanske accepterades eller levererade på sätt som Elon Musk ville. Men det som de här företagsledarna, liknande företagsledare, de brukar fokusera på sina egen verksamhet, sina egna bolag och brukar inte vara så mycket inne i samhällsdebatten. Just samhällsdebatten, det är ju någonstans som Elon Musk är överallt nu. Och det började för några år sedan nästan samma normaliseringsprocess, eller ganska exakt samma normaliseringsprocess som den där bekanta eller någon man inte känner men av någon anledning har stött på Facebook som har gått livets hårda skola, som hittade, kanske hade ganska snäv världsbild och allt eftersom de googlar mer och mer hittade saker som uppfyller deras världsbild. Men också det här med runt yttrandefrihet. Det här att jag ska få säga vad jag vill. Jag har rätt att få göra det på alla andras plattformar. Men jag klarar inte heller att bli motsagd. För då, ironiskt nog, så är det också ett yttrandefrihetsbrott. Givet då att de som sa emot mig någonstans använder sin yttrandefrihet. Ja, ni känner till dem. Att bli modererad i en lokal Facebookgrupp, det har varit det värsta som vissa av de här människorna har kunnat uppleva. Och Elon Musk hade varit precis likadan, men på den mer globala arenan. Till det har han ju varit på denna sidan pölen där han, ska vi kalla det, engagerat sig i Storbritanniens
utmaningar och varit med och kastat in brandfacklor i de konflikterna. Och även nu i Tyskland där han öppet stödjer ett högerradikalt parti. Och naturligtvis amerikansk politik och även Kina har han pratat väldigt gott om. Det här vurmandet för det auktoritära, det går igenom. I Ryssland-Ukraina-kriget så har han köpt egentligen Putins världsbild. Så kombinationen av att ha lagt beslag på både Trumps MAGA-följare, Make America Great-följare, och Twitter och numera X ihop med en egentligen obegränsad kassa, så har han blivit en personlighet som inte ens Ian Fleming kunde se framför sig, tror jag, författaren av James Bond-böckerna. Och nyligen använde han den här makten för att helt ta kommando över budgetprocessen i USA, där det fanns en färdigförhandlad budget mellan demokraterna och republikanerna som stöddes av Trump, som han helt enkelt fick vissa politiker att rösta emot, och därmed så riskerar att stänga hela den federala amerikanska statsapparaten. Och därmed så visade han att han faktiskt hade mer makt än den numera nyinsatta president Trump. Detta gjordes genom en kombination av hundratals, något sånt, tweets på X, heter tweets fortfarande, ja, det spelar ingen roll, där han dels berättade vad han tyckte åsiktsmässigt, viss fakta, men också grova överdrifter och direkta felaktigheter. Och det här med att snubbla lite på sanningen, eller för den delen ljuga oss rakt upp i ansiktet, det är någonting som har följt Elon Musk både utanför och innanför Tesla. Vi har ju det här med den ständiga tanken om att Tesla-bilarna ska kunna bli helt självkörande utan någon förare som vare sig ansvarig eller kontrollerar bilen. Det har jag ju pratat sedan 2017 och utlovade att redan då, bara något år efter, skulle det komma till de Tesla-bilarna. Och sen har det kommit nya Tesla-bilar, nya modeller med ny hårdvara hela tiden. Och just denna hårdvara, den kommer ge självkörning. Det är bara något år framåt. Och så har de sålt detta för runt 70-80 000 svenska kronor. Det finns folk som har köpt det här till sina nya bilar hela tiden i tron om att det här ska komma. Och även nu så är det ju sådär. Dels var det här med de presenterade Cybercab, och det var ju då snart här nu inom 2 år, alltid 2 år. Men också att han använde data hur det passar honom. Så bland annat så var det Electric som upptäckte här nu att när det pratades om så mycket har senaste totala självkörningsförmågan utvecklats. Ja, då handlade det om data från bara motorväg, men inte från stadskörning exempelvis. Motorväg är enkel, stadskörning är svårare. Och naturligtvis så fick vi reda på att vi som har hårdvara 3 på våra Teslor, nej, det kanske inte heller kommer att gå. Vi får se. Visserligen kommer vi nog uppgradera kostnadsfritt, men hela tiden det här halvsanningar, data som visar en sak men han säger någonting annat och så vidare. Det är inte bra för vare sig samhället när det appliceras där, när det handlar om politik, och det är inte bra för oss som köper produkterna från Tesla. Till det så är det på sådana banala nivåer ibland. Han blir nyligen påkommen att fuska i datorspel. Du har den här makten att förändra samhället både i USA men också på den globala arenan. Och du känner dig nödsakad att fuska i dataspel. Och precis som när en journalist avslöjar att det blir ingen Tesla Model 2, som gick hårt på den journalisten och den tidningen, bara för att sen ett tag senare meddela att nej, det blir ingen Tesla 2 utan vi kommer bara satsa på autonoma bilar, bara Cybercab. Till att gå hårt mot dem som började prata om att nej, han fuskar nu i de här dataspelen. Diablo 4 är det vi uppe i, och Path of Exile 2. Det kan något mot dem. Han spred privata konversationer från en streamer som Elon Musk skulle då påvisa att den här streamen ljög sina följare när det inte ens den här privata konversationen påvisade det. Så han går hårt åt mot dem. Bara för någon vecka senare erkänna nej men jag har anlitat folk för att spela. Det är helt otroligt vilken jättebebis vi har att göra med. Så för att sammanfatta så har vi en man som är tätt förknippat med Tesla med all rätt. Som har obegränsat med pengar. Obegränsad med plattform för att nå ut.
obegränsad med politisk makt nu, börjar det kännas som. Och han har högerradikala åsikter. Vi kan kalla det alternativ höger, vi kan kalla det högerradikalt, vi kan kalla det gränsen på fascism. Och jag tror att vi kommer att få se ännu mer starka yttringar som är... Ja, om inte det är fascism, vad är det då egentligen? Den här auktoritära tanken helt enkelt. Starka ledare, gärna han själv. Och sen har vi oss, något mindre betydelsefulla personer på den här planeten. Jag tror att man måste förstå hur obetydelsefull, är det ens ett ord, som vi är här, ensam Tesla-ägare. Men vi ska dela upp det lite vad det ändå betyder för oss. För först och främst så har vi ju då kanske ett mindre fokus på Tesla. Det har vi redan sett, de här grandiosa framtidstankarna om självkörning som vi inte säkert vi någonsin kommer få. Det har ju stött ut exempelvis minst en mindre Tesla-modell, Model 2, som vi gärna nog hade velat ha. Men nu när han ska förändra världen i sin avbild kanske, så tror jag att det kommer bli ännu mindre fokus på Tesla. Och det i sig kan ju te sig synd, lite beroende på vad vi egentligen vill. Sen har vi det här med, men spiller hans åsikter, spiller hans världsbild över på oss som Tesla-ägare? Det vill säga, kommer någon komma och ha åsikter att jag kör en Tesla och ska jag då försvara Elon Musk på något sätt? Ja, det är klart att det kommer finnas sådana människor som håller på med det där. För det finns alltid människor som är radikala åt alla håll och så. Men generellt sett så påverkar det ytterst lite, tror jag, att jag kör runt i min gamla Tesla här. Särskilt med tanke på att det är den gamla tråkiga modellen. Det andra är ju också att sälja en bil och göra förlust på det. För just nu så är det inte sådär jätteekonomiskt att sälja begagnade elbilar, har jag märkt. För restvärdet på min Model Y, den ligger på runt 450 000 och jag skickade in en förfrågan till Carla om det är de som har svarat än så länge i alla fall. Jag skickade faktiskt till alla sådana värderingsställen. Då fick jag ett pris att de kunde köpa in den för 377 000. Bara det kan ju vara en video i sig. Att tappet värdemässigt är enormt på elbilar just nu. Att sälja den här bilen i rädsla att någon ska kalla en neofascist på grund av Elon Musk och förlora nästan 75 000. Ja, det finns roliga saker för de pengarna. Bilen är byggd, den står här och den behöver ta oss från A till B. Så där tror jag att vi kan vara rätt lugna. Men att köpa en ny bil, det är en helt annan sak. Mycket av Elon Musks inflytande och förmögenheter här hör ju från Tesla. Dels genom att han har fått väldigt mycket pengar från Tesla och ser ut att få ännu mer. Men också då att han är en stor ägare. Han är den största enskilda ägaren i Tesla. Och den värderingen som Tesla har just nu gör honom till världens rikaste man. Och här handlar det ju om konsumentmakt. För varje gång som en Tesla-bil inte blir såld eller byggd så blir det en konsekvens för Elon Musk. Och konsekvenser, det är nog någonting som Elon Musk aldrig riktigt har fått. Det är därför så är det med alla människor. Om du gör något dumt och så blir det inga större konsekvenser av det. Omgivningen reagerar inte på ett sätt som gör att okej, det här var dumt. Ska jag fortsätta verka? Ska jag fortsätta ha en plattform? Att bo och leva här och göra det jag vill? Eller på sin arbetsplats? Om man märker att det blir konsekvenser av att hålla på och vara ett rövhål, ja, men då slutar de. Men om det inte blir konsekvenser, ja, då fortsätter det. För det här är ju människor som njuter av det här. Det är ju det som driver dem. Om Teslas försäljningssiffror fortsätter att dala, för de nådde ju inte sitt mål för 2024. De sålde faktiskt färre bilar än vad de gjorde 2023. Ja, då kommer det härledas direkt till Elon Musks förehavanden. Och ett företag kommer alltid skydda sig själv mot den typen av hot. Elon Musk äger strax under 13% av Tesla. Det finns alltså väldigt många andra människor och institutioner som kan sammantaget trycka ut Elon Musk. Och det kommer de att göra om Elon Musks förehavanden skapar problem för Tesla. Och jag tror faktiskt att det skulle vara det absolut bästa för Tesla. För tänk att vara den personen som kan lyfta luren och i princip ringa världsledare. Oavsett om det är demokratiskt valda ledare eller diktaturer så svarar de. Varför skulle de överhuvudtaget fokusera på en så banal sak som elbilar?
Det skiftet har redan varit. Jag tror knappt att han kommer fokusera på självkörning här nu. Det känns alldeles för tråkigt för Elon Musk snart. Och det är dags för oss Tesla-konsumenter att få ett Tesla som fokuserar på att bygga bra, prisvärda, lite enklare elbilar, snål drivlina, plocka bort det här onödiga som många andra biltillverkare har för att få ner priserna, den digitala upplevelsen. Det är ju det vi vill ha som Tesla-ägare. Vi vill inte ha massa distraktioner, vi vill bara ha riktigt bra Tesla-bilar. Och just nu tror jag enda sättet att få det är att helt enkelt inte köpa en ny Tesla. Med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Kommentera gärna i kommentarsfältet, men för bövelen väx upp lite. Jag vill inte ha både det här jag vill inte ha några kommentarer om att Volkswagen grundades av Adolf Hitler. För det första är inte det moderna Volkswagen grundat av Adolf Hitler. Läs på den historien innan du kommenterar. Jag vill inte ha definitioner av vad auktoritära hälsningar ska kallas, huruvida det heilar eller inte. Det var ingen slump att han gjorde den handrörelsen 2 gånger. Du skickar rymdraketer till Mars kanske snart, men i alla fall rymden. Du skapar paradigmskiften inom elbilsvärlden. Du borrar tunnlar, du gör så mycket, men du klarar inte att hantera dina handrörelser. Det är väl klart att det var medvetet, exakt den gesten, väx upp. Men jag vill inte ha från det andra hållet. Jag vill inte att ni så fort bara säger alla som kör Tesla har nazistbilar och sådana saker. Det är också omoget. Jag vill ha en konstruktiv dialog runt det här i kommentarsfältet. Jag tar inte bort några kommentarer, men för bövlen visa att ni är vuxna människor. Eller ja, just det. Det var ju det. Vuxna människor har väldigt svårt att visa. Visa bara att ni är intellektuellt normalt fungerande människor som kan ta ett samtal med olika målkonflikter. Vrida och vända på olika fakta, värderingar, åsikter och någonstans komma fram till någon sund medelväg. Så med det tackar jag för mig. Hoppas tyckte det var intressant. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ge en tumme upp så hörs vi. Och jag ska också säga det. Imorgon lördag, ja då kommer ju också nyheten om Tesla Model Y, nya Juniper. Så den är inte glömd än. Det är en av de viktigaste elbilslanseringarna som vi har. Så själva nyheten inte än. Kom imorgon så missa inte det. Så hörs vi, syns vi. Hej!